Min dotter gick bort 98 och min man gick bort 99. Ja, då. Men du vet, tänk så starkt du har varit då ändå och kunnat gått vidare och ska och inte ändå liksom fått det klara och ta ett steg till och skapa nya förutsättningar för dig själv och liv, ett nytt liv. Ja, men vet du, det är tur att jag har glasögon på mig. Det tog väldigt lång tid. Det tog väldigt många år. Och av en obegriplig sorg. Du vet, man känner sådär, men nu börjar jag gråta, det ska jag inte göra. Att man inte kan överleva knappast. Nej. Nu måste jag ta en paus.